don't get hip hop. No. Nu är det fick en disco här istället. Berggren. Ja. Berggrens galna värld. Ja. Så din första bild, var det verkligen Babbon-bild? Nej. Nej, jag tänkte väl det. Man börjar ju inte med ett sånt projekt. Alltså, första bil som jag stått på Elmia egentligen då, för det blir 8 år sedan nu. Det var en Volkswagen Lupo. Okay. Det tror jag ingen kommer... Faktiskt inte. Nej, precis. Och det var en ren ljudbil. Det var en liten bil. Det var 2 stycken 15 tummar i den. Det var 16 stycken 8 tummar i den. 16 stycken i skanter. Så du har varit en ljudkille från början alltså? Okej. Okay. Så det var, och den var inte mer än sänkt, lite kamofolie, du vet såhär, det var ingen lack, ingenting, inget på det viset. Så det var givetvis inget pris på den skulle inte ha pris heller egentligen, men ja. Så det är första, det var då BGV kom igång. Okej. Men om vi går så långt tillbaka, var började bilintresset då? Eller har du varit en hi-fi-kille från början? Har du varit en ljudkille från början? Och... Alltså jag har ju alltid varit en bilnörd okay. på första början. Min morfar, är där jag kommer ifrån, han ägde en bilskrot sen länge. Vad gör man när man är 14 år? Springer runt där och... Ja, sommarjobbar, sopa godsplanen. Det är så här jättetråkigt, men det var det man fick göra för att få pengar. Ja. Så det är genom det och sen, ja, så såg vi här vi är. Så från en ljudbil till en jätteshowbil, så show som det kan vara. Hur kom det sig? Du tänker på Batman då, givetvis, eller? Ja. Alltså, vi byggde ju en version 1, som du såg. Men det var ju jätteshow redan då. Ja. Grejen var ju det att vi byggde en Audi emellan den också. En S2000 emellan den också. Audin var ju breddad. Jo, men S2000 minns jag. Ja, den med morsvingdörrarna Men den minns jag. Och breddad och allt candy och detta. Men Audi minns ju nog inte. Nej, för då står en klubbmonte här vid. Det var ingen egen monte heller. Men S2000 var ju utställd, Elmia utställd så att säga. Ja, fast då står jag tillsammans med kompisen Jim Björk. Okej. Okay. Och så vi ju båda med varsin kabbe där inne då. Och sen efter det så var det så här bara... Den breddade vi. Ja. 10 cm per sida i 2000. Mm. Och så här bara... Den blev för inte, clean. Den är för clean liksom. Ja. Och folk bara, vad har du gjort med den? Ser du inte det? Liksom... Det tråkiga, vad jag minns från den var att folk tänkte mest på Lambo-dörrarna så nu kan sätta på vilken bil som helst. Ja, alltså... det kom ju... pensionärer och frågade om de sätter det på deras Miata. Jag bara nej. Inga konstigheter alls. Nej. Ja. Så breddningen nu i efterhand, jag minns inte det, liksom det speciella. Ja. Precis. Och sen då blev det då att vi måste liksom göra det galna. Vi måste få igång den här Berggrens galna värld. Men varför? Nu kör vi. Nej men alltså, vi måste ut till folket. Okay. Och sen tänkte jag, Lukas Kos har alltid varit en stor inspiration för mig. Äpplamor är också en inspiration för mig. Alltså det är två grymma bilbyggare för mig. Och de har alltid byggt temabil. Ja. Nej, jag måste få en temabil. Jag minns att jag skriver till Lukas Kos. Du, jag funderar på att bygga en Batman-bil. Vad tror du om det? Nej, det hade inte jag gjort. Nej, varför inte det? Men det finns ju redan Batman-bilar. Jag bara, visserligen, ja. Och hade du rådfrågat mig så hade jag sagt samma sak. För att Batmobil vill man ska se ut som från en av filmerna. Precis. Så att jag hade nog tyvärr svarat samma sak, vilket är fel svar för din bil blev ju jävligt bra. Ja. Men jag hade nog svarat samma sak, att liksom, det är samma som de ska bygga en bil med Superman-tema. Men Superman hade ingen bil. Nej, han flyger ju. Ja, precis. Men nej, okej, jag förstår Lukas svar, så kan jag säga. Ja. Och jag kontrar ju med givetvis då, liksom, jag ska inte bygga en Batman-bil, jag ska bygga en Batman-tema-bil. Ja. Det är stor skillnad, för mig är det stor skillnad. Oh, ja. Och vi byggde ju Genesisen då. Jag frågade Lukas om lite små grejer som han hade gjort på sin, som jag hade lite satt lite inspar. Var det, ska vi se nu, hur många år efter hans Genesis? Det var bara rätt så korta på. Eller var det samtidigt? Nej, Batman är inte så himla länge sedan vi byggde ihop, så... Ja, nej, det var det korta på året, men jättebra. I vilket fall som han hade erfarenhet av den bilen. Ja, och då frågade om lite grejer han hade löst liksom. Och var han hjälpsam där? Ja, det tycker jag. Och så frågade jag rätt upp och ner, får jag kopiera? Okej. Ja, det får du. Men är det någon som frågar?
så är det jag som har designat det. Ja, ja, jag bara, jo, nej, men, ja, ja. Alltså grejen är att... Cred ska ges, tack, cred ska ges. Ja, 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 men jag, ja. Var, jag sa direkt upp och ner, alltså jag kopierar, jag menar liksom, för jag bygger liknande, ja. Fast ändå med vår stil, ja, ja. Men på samma grejer. Du frågar i alla fall. Ja, absolut. Ja. Det har inga problem med att göra och fråga folk. Ja. Och ja, då blev det att vi byggde den. Och den breddades och luftfjädring och jäklar vad vi kämpade med den bilen. Och så minns ju jag när du stod här med den stora Lego Batman. Och, ja. Och så sa jag, jättebra jobbat, bla, bla, bla. Tänk på lite fler detaljer. Precis. Och jag tror det har satt sig i ditt huvud. Ja. För nu är det detaljer, detaljer, detaljer. Ja. Ja. Och då var det jag försökte med då på version 2. Ja. Dubbla bakdäck. Stora Batman-utblåset bak. För då gick det lite mer från en bil med Batman-tema till en Batmobil. Det blev ju lite mer lite, Batmobil. Fast ändå showlack och detta på då ju. Och jag minns fortfarande att Lukas Skogs gick och kritiserade bilen här runt omkring. Den videon när han och jag, ja. Det var ju, om jag minns rätt så var det ju lacken som jag tyckte inte det stämde ihop. Nej, exakt. Det var en häftig lack, men det kändes inte Batman alls. Nej. Och jag kan hålla med om det också. Men, då... men grejen är där, i efterhand så har jag tänkt lite. Du vet ju Batman vs. Superman-filmen, ja. När han har sin stål Batman-suit. Det matchar lite mer med din lack. Men just då så kände jag samma sak. Det var häftigt, men det var ingenting som sa Batman över det. Version 1 var den ju gul och svart. Det var ju mycket mer Batman. Absolut. På så sätt. Och det är likadant, alltså Batman, man får göra lite efterforskningar och detta också. Det är väldigt, man, alltså det finns inte så mycket filmer, men det finns otroligt mycket serier. Ja, och sen där var ju det viktiga att din inspiration var ju från Lego Batman. Ja. Inte från Warner Brothers Batman. Nej. Och det är samma sak där, ska du nu då ge dig in och bygga mer seriös Batmobil, ja. Ja, men då har vi Leif Tuvison med sin och så är du i skuggan. Alltså du, ja, har, ja, ja, du har ingenting att komma med där liksom. Nej, ändå. Nej. Så det går ju inte, ja, men, alltså om man nu skulle säga så att det går inte att jämföra med sånt bygg ändå. Så du måste köra din Berggren-väg ändå. Ja. Ja. Och det var likadant, jag vet att ni inte gillar den vita Batman-loggan på sidan. Det hade ni väldigt kritik på. Ja, för att jag tyckte att det skulle vara en sån här glow in the dark, tyckte jag. Ja. Men grejen är med den vita loggan är att det finns en serie i Batman han har vit logga på bröstet. Okej. Och det är lite sånt vi har under. Men det är därför man gör såna här intervjuer. Vi skulle gjort en intervju då ju. Ja, där du berättar om detaljer. Ja, det jag kommer ihåg. Ja. Och sen, absolut. Är den kvar i den versionen va? Ja, fortfarande. Ja. Och lever kvar än idag. Och står på Elmia än idag. Står och nere i idéhallen. Än idag. Ja, det är helt otroligt. Och 60-70 pokaler senare liksom. Ja, den har tagit runt 60-70 pokaler. Ja. Så det är helt otroligt. Men inget bilsportreportage. Inget bilsport på Batman. Varken version 1 eller version 2. Det har den inte. Så jättenöjd med bilen. Berggrens vilda värld, liksom galna värld är... ett namn, yeah. Och då tänker du, då passar vi på och så fortsätter vi på spåret. Ja, yeah. Och detta var ju som många, jag har sagt många gånger, detta är mammas gamla bil. Mammas gamla bubbla, ja. Och den var helt original när jag började med den. Vi var 5 gubbar i garaget. Och då sa jag det liksom, den har vi, detta är mammas bil, nu är det Joker-tema. Vi måste ha möte. Okej, möte med? Med Groot. Vi måste ha ett möte. Okay, ja, varför det? Så här, ja, vad är det nu? Du tänkte du skulle möta med mamma? Nej, inte mamma. Nej. Det lustade jag innan. Ja. Nej, det var så här, bara, jag har 100 idéer. Okej. Ordagrant, jag har 100 idéer vad jag ska göra med Jokern. Ja, ja. Ja, vadå? Jag bara, ja. Då började jag, och så gick jag igenom varje idé. Hela listan liksom, så här. Sen avslutade jag med. Det är seriöst. Avslutade med. Vad kan vi göra? Okej, ja. Det var ju bra gjort att man har en drömlista, yeah. Och så frågar du ditt crew vad är realistiskt. Precis. Jävligt bra. Och då kom vi, 10. Utav de 100? Ja. Så detta är 10 idéer utav 100? Ja. Okej. Sen kommer det alltid på lite mer när man bygger såklart, bilen och lite sånt här. Och då var det första jag sa, vi ska bygga en hot rod av den. Alltså man tar bort skärmarna på den, flyttar fram framvagnen som har gjort 20 cm. Suicide doors, och sen, vad är en hot rod om inte taksänker den? Ja, vi kan inte, vi har aldrig taksänkt. Så, nej men, vi provar, vad är det värsta som kan hända? Jag tror ju faktiskt att om man ska taksänka en bil så är nog bubblan rätt tacksam för den. Det är en av de bästa att ta och okay.
Det finns ingen sensans du kan mäta. Det är väldigt mycket högermått på denna. Okej. Det finns inga direkta riktlinjer. För att det är runt överallt? Överallt är runt. Så det finns ingen stängsel där du kan liksom mäta dig till. Så jag hittade ett forum faktiskt i USA som har tagit sänkt en sån här. Jag gillar att de fortfarande hade samma linje på taket. Ja. Så den är sänkt 2 stycken silvertäcksbitar på höjden. Så mätte de, så gjorde vi. Ja. Så kapade vi. Och nu står den här taket. Ja, funkar hur bra som helst. Den skulle stå Elmia 2020, eller hur? Ja, den skulle avtäckas till och med med bilsport. Var den helt färdig påsken 2020? Jag minns inte det, för jag skulle komma till det och filma. Den var till 98% färdig då. Det var att du inte hade rutor, eller vad fan var det? Ja. Ja. Och den blev färdig, för det var något event där vi gjorde ändå 2020, där bilen stod. Det var ju det när vi körde Modify Run. Körde den där, de körde ju resan de kör i år. Mini, ja. Och precis, körbar, bla bla bla. Men det ser inte ut så idag som de gjorde 2020. Det är lite vi har ändrat på den, men det är inte mycket. Nej, men jag tror att det är de små detaljerna som har gjort skillnad. Det gör otrolig skillnad faktiskt. Huvudkråkan på huvudet. Precis. Den är 3D-printad faktiskt, så det är också riktigt häftigt. Vi hade inga golvmattor i den. Jag har designat om bomberna i själva handtagen. Ja. Som sagt får vi låta alla barn sitta i bilen och detta. Och det är lätt att de sitter och rycker i den, så de gick ju sönder hela tiden. Du valde ju att visa den till och med innan den var färdig, så att säga. Ja. Mm. Hur ser du på hela det här med att hålla hemligt och vänta och så vidare? I början var det så här att jag kände också att jag vill hålla det hemligt alltihopa, få en hype om bilen och detta. Men är det för att du vill att folk ska komma hit och bli chockade? Ja, alltså jag vill liksom hade vi bara upptäckt denna och den hade varit, ingen hade vetat om det. Då hade det varit lite mindblown. Ja, alltså då hade det blivit så här, va? Vad är detta? Ja, precis. Ja. Vad är detta? Det är ju 80-tal bland annat, men modernt. Ja. Men sen har jag upptäckt det också att jag har aldrig gjort de grejerna innan. Jag har aldrig hållit någonting så pass hemligt så jag klarar inte det. Jag behöver lite feedback från folk, jag behöver lite positivt och lite sånt där. Och sen, negativt har jag jättegärna emot. Ja, och sen, säg negativa grejer till mig. Och sen är jag så här att ju mer man delar, det är bara bättre. Ja. Du får fler tips och råd av andra. Ja. Du inspirerar fler. Ja. Det är liksom med uppmärksamhet. Ja. Så jag ser inget fel i det där. Så jag tycker bara Instagram, pumpa. För att förr när jag hängde på forum, det finns så många trådar man följde som var projekttrådar. Ja, med värdelösa bilder. Oh, ja. Och man var inne och kollade varje dag. Har det hänt något nytt? Jag saknar det lite. Ja, det förstår jag mycket väl. Ja. Och det är lite därför då, efter Jåken så byggde ju Volvon då igen. Men, kände du då att du var helt färdig med den och gick över till nästa? Då efter 2020, då när det inte blev någonting och detta, då satt vi i princip bara i garaget och tittade på varandra. Ja, okay. Liksom, vad gör vi nu? Okay. Alltså allting är stängt, liksom, vi är vana att vara ute varje. Bästa läget att bygga bil, så är det ju. Så var det lite, men liksom bilen var ju färdig. Ja. Så alltså, vad gör vi? Ja. Liksom, lite ADHD där. Ja, men typ såhär, titta, det är fredag nu. Det är inte bilträff något, nej. Så det blev så. Nej, vi får göra ett ny bil. Vi får göra ett projekt till. Så då blev det ju den fulaste Volvon som finns att köpa, en C30. Aha, alltså egentligen inte. För jag minns när C30 kom som ny, då tyckte man, det här är häftigt liksom. Och de hade väl någon motor som var lite roliga och så här. Så det var ändå en bil som man tyckte, äntligen en sportig Volvo. Men det är ju väldigt få som har byggt på den. Den har glömts bort liksom. Ja. De här Volvo-älskarna tänker inte på den alls liksom. Och den är jättestor i USA, C30 faktiskt. Okay. Där vill folk ha den. Ja. Nej, så då var det i mitt tycke då, om vi säger det. Så här, jag måste ha den fulaste Volvo som finns, en C30. Vi går ut på blocket, letar efter en C30 T5. Nej, det var okej, så det fanns T5-motor i den. Okej, då var det den jag tänkte på. Jag måste ha en T5, det går inte annars. Hitta en, låna nära, åker dit, titta på den.
fick den till ett pris, för det kom vi överens om innan och tittade på den, för så funkar jag. Och dit, varenda busslingen slutar igen, alltihopa. Jag bara, han går framåt, men det är det jag vill ha. Det är typiskt Volvo. Ja, men det, liksom, det var det jag ville ha. Jag vill ha en motor som fungerar. Ja, och en kaross som är hel. Ja, ja. Sen resten skiter jag i. Ja. Och vi kommer dit, vi kör hem bilen. Vi tittar på den i 3 dagar. Fick inspiration. Hade du listat innan där också, liksom, det här med time attack stuket, eller du valde karossen och bilen först? Jag hade faktiskt tittat lite innan jag hittade bilen då. Bilsport har ju publicerat en sån här som ser nästan likadan ut i deras tidning. Du tänker på den vita? Vitblåaktiga. Ja, okej. Okay. Solland har gjort den ju. Och det var så här. Så vill jag bygga den. Den vann väl på Vallåkra 1 år? Nej, den finns ju inte. Den är inte byggd. Det är bara data. Aha, men jag tänker på en vit som är riktigt seriöst byggd racingbil. Ja. Men den vann ju på Vallåkra. Det är T6, ja. Han vann ju i 2 år sedan. Ja. Nej, men då hittade jag den på nätet då. Google är jättebra, så då hittade jag den där. Och jag bara, men så vill jag bygga den. Men jag vill inte bygga den så, utan jag vill ha inspiration av den bilden. Och sen vill jag bygga den så här. Ja. Och ja. Men så var det ju... Nu minns jag inte vad han heter, temat här. Deathstroke. Samtidigt som Kjus bygger Deadpool. Ja. Yeah. Och då drog vi ju den kopplingen direkt ju. Ja. Yeah. För Deathstroke och Deadpool är ju inte vänner liksom. Nej. Och det, jag tror nog att det var nog medvetet val, eller? Lite så. Ja. Men jag väntar lite på mothugg från Lukas där vi, men han sa ju inget. Så jag tänkte, och det är nästan lite tråkigt för att sån där... beef, alltså media beef, är ju bara roligt, för det triggar ju igång och det får ju folk att liksom välja sida och jämföra så här. Så att... Det hade varit roligt om det blivit en stor grej, ja, och så står vi här och håller hand i poängen. Exakt. Jag gjorde ju det lite på Batman ju, på bomberna bak som var lufttankarna, så den som, då står ju Batman åt detta hållet, så är det ju en bomb så upp. Åker den upp så är det Deadpool på den, så sa det, I bring the darkness to you. Och riktade den mot Lukas då, i halv B. Ja, men jag tycker sånt bara är roligt. Men då skrev jag också till Lukas innan liksom, är detta okej? Okay? Ja, men helt rätt. Liksom, helt rätt. Och han bara, det är inga problem. Ja. Jag bara, bra. Ja, annars så blir det inte så. Och sen vet jag att du håller på en till bil. Du behöver inte säga någonting om det. Men jag har gått ut. Den ligger på YouTube också. Ja, den är 36. Och då är det ännu mer race. Ja. Så från ljud... Det är jätteshow, hot rod, racing stuk, för jag vill inte kalla det, jag vet du har skickat allt till mig, men racing stuk är det. Till en bil som eventuellt kommer att bli snabb. Ja. Så du har ingen särskild smak, utan vad du känner för dagen bygger du liksom? Det är lite så. Jag har haft en E36 sedan lång tid tillbaka, jag älskade den bilen, var skitbra en bil. Så fick jag tag i den och sen, ja men vi kör race bra. Du kör race rätt igenom. Vi ska inte ha något tema på denna. Tema blir race. Men kommer du bygga den så att den är liksom med Fia, Gushen, Bur och grejer? Eller ska det vara mer fortfarande en look? Detta kommer bli reggat. Ja, okej. Okay. Buren är byggd efter Contes alla regler. Ja. Alltihopa är gjort på rätt vis. Förstärkningar mellan fjärdebenstonen bak. Kommer bli fram samtidigt. Då ses vi på banorna ute. Varenda förstärkningsgrej som finns att köpa till den kommer svetsat på bilen innan. Och som sagt, jag är värdelös på att köra snabbt. Men, men det är ändå häftigt att ha en sån bil. Ja, lite det jag känner. Det är likadant, vi har redan planerat vad vi ska göra efter den här bilen. Men det är fortfarande show. Japp, alltså fin lack och liksom så här. Absolut, den kommer lackas invändigt, utvändigt, under till allt kommer göras på den också. Och gör nästan allting själva. Och du sa du har redan nästa i tanken också? Ja. Yep. Okej. Okay. Och det är att vi ska renovera en gammal Fiat 600. Ja, det hade varit tufft. Och det är min morfars gamla bil. Den bilen finns redan? Ja. Ja, men det måste du Och den ska vi originalrenovera. Ja, men det måste vi göra. Bara för att visa att vi gör inte bara skruva på ett par skärmbräda så att bilen är färdig som vi gjorde med Skodan liksom. För då har du ju ljudbygge, jätteshow, hot rod. Sporty look, eventuellt en time attack redo bil, klassisk restaurering, och sen är det då restomod som är därefter, eller? Kan vara så. Kan vara så. Det finns en mer tankar där. Nej, men
grejen är det, jag har ungefär 60 bilar i huvudet hela tiden, okay, vad jag kan bygga. Okay. Grejen är ju, det är ju pengarna som styr. Såklart, såklart. Men jag har en grej och det jag kanske vill bygga efter Fiaten sen, då blir det amatörbyggt. Då bygger vi från grunden. Mm. Och den kommer bli rå. Det så som jag vill ha den, den kommer bli riktigt. Det ser vi fram emot att se live. Det ser vi fram emot. På tal om pengar, det är ju ofta, alltså motorhobby, oavsett om det är ljudbygg eller vad den är, pengar är ju största problemet. Oh, liksom. Ja. Oh, ja. Och så tror ju många att man bygger en bil och säljer. Det är många som inte gör det, för man har lagt ner tid och kärlek, man vill inte sälja det. Men nej, har du fått några bud på till exempel Batman-bilen? Jag fick ett bud på Batman uppe i Norge när vi säljde. Var det liksom ett bud så du kände att jag kanske säljer den? Han frågade vad jag vill ha för den. Ja. Jag sa 300 000 så han vill. Ja. Han kom ner alltihopa. Han var visst från Polen istället, han var på någon, men han kom ner med alltihopa och vi skakade hand. Jaha, ja. Och jag skulle åka iväg till min mormor, fyllde 80 tror jag var då någonting så här. Och jag liksom var redan sen, de ringer efter mig och jag liksom, vi skakade hand. Han frågade efter handpenning. Jag bara nej, men alltså jag har inte tid, det är lugnt liksom. Vi har skakat hand. När man skakar hand i Sverige då liksom, det är det din. Han skriver 3 dagar senare att han ska ta bilen för att den var för fin. Jag skrev till han, ska gå ut och sparka på bilen då, tar du han då? Ungefär, eller? Ja. Så här. Då blev inte den såld och då kände jag det att nej. Vi skiter i det. Ja. Då får vi försöka behålla bilarna. Ja. Försöka göra så mycket vi kan med att behålla bilarna. Ja. Ja. Alltså, titta. Den glädjen. Exakt, och det är det som är att jag tror att du hade ångrat, just med Batman-bilen, tror du hade ångrat dig jättemycket om du hade sålt den? Ja. För att Batman-bilen kan du ställa ut om 10 år, ja, och det är fortfarande småbarn som vill sitta i bilen och uppskatta bilen. Batman kommer aldrig gå ur tiden. Nej. Det, oavsett om det är en Lamborghini eller Kia eller whatever. Precis. Batman-tema kommer aldrig gå ur tiden. Precis. Jag menar, på min 350 jag har gjort allt jag kan. Det som får mest uppmärksamhet är ett jävla Batman-klistermärke. Ja, precis. Det får mest uppmärksamhet. Alltså, det är så löjligt. Ja, jättekul. Jättekul att det är här med 3 bilar, ska vi inte glömma. 4. Ja, jag har 4. Ah, det var det här biltema-tävlingen. Bilsport. Bilsport-tävlingen. Bilsport-tävlingen. Mm. Så den byggde vi också. Den byggde vi samtidigt som vi byggde denna. Men du fick sån den alltså. Ja, ah, helt rätt bil att bygga på. Helt rätt bil. Ja, fortsätt du med dina fans. Kul att snackas vid. Ja. Ses igen under helgen. Det gör vi.